Hej! Idag står vi utanför Eleda-stadion i Malmö och vi ska in och prata med Sveriges piggaste e-sportare i Malmö FF. Häng med! –2023 blev spelindustrin världens största underhållningsindustri. E-sporterna har exploderat tack vare bättre internet- och streamingteknik, vilket också har lockat stora sponsorer och medieföretag. FIFA, eller FC24 som det numera heter, är den populära fotbollssimulatorn som skapar en unik brygga mellan traditionell sport och e-sport. 2021 startade MFF Sveriges första FIFA-akademi, som nu har blivit en digital utbildningsplattform. För att prestera på topp inom e-sport är hälsa, fysisk träning, rätt kost och god sömn avgörande. Jag heter Zacharias, mer känd som Zacke, och jag har varit e-sportproffs i 5 år. Vilka egenskaper tycker du att en bra FIFA-spelare ska ha? En bra FIFA-spelare är i grunden väldigt lugn med både kille och tjej. Det känns som att lugnet och den mentala träningen är väldigt viktig. Inför väldigt stora tävlingar så är det mycket nervositet. Så jag gillar verkligen att sätta mig in i mig själv. Ofta spela en lugn musik innan själva matchen. Och försöker verkligen komma in i mitt eget mood. Och försöka att fokusera på det jag vet att jag kan göra bra. Det gäller att kämpa väldigt hårt. Möta en bättre spelare än dig själv. För annars så blir du inte bättre om du fortsätter spöa dina småbröder och systrar med 10-0. Så verkligen försök hela tiden att fokusera på att bli bättre och spela mycket. Det jag brukar ge råd om är att det finns alltid ett sätt att kunna spela in i matchen. Det är ingen som gör det på lägre nivå. Jag tycker att det är väldigt viktigt att sen orka gå igenom din match och orka se dina fel. Det är väldigt ofta att spelare inte ser sina fel och då blir det heller inte bättre om du inte justerar dem. Det är inte bara spela, det är analysera också. Det är väldigt mycket analysering i det hela. Jag heter Filip Ahlström, är e-sportsansvarig i Malmö FF och det har jag varit de 5 senaste åren. Ni i MFF har ju startat något som ni kallar för en digital utbildningsplattform. Vad är syftet med den och vilka riktar ni er till? Tanken är att möjliggöra hälsosamma FC24-träningar i skolmiljö. För att just idag så finns det inte speciellt mycket coacher som skulle kunna hålla de här träningarna på plats. Då tänkte vi att då tar vi fram med våra coacher och spelare material som man kan hålla i träningarna och de fortfarande är hälsosamma. För att skapa en balans mellan skolresultat och spelandet så försöker vi påvisa att man kan spela mycket men att man måste göra det på ett hälsosamt sätt. Där fokus är på sömnkost, fysisk träning, ta pauser, träffa vänner så att man får ett varierat spelsätt. Och då tror jag att det i längden gynnar dina skolbetyg och skolvanor. En vanlig skolvecka ser ut som så att man har 2 träningar i veckan där man kombinerar då hälsoämnen, kost, sömn och liknande med fysisk träning. Men även då in-game-instruktioner från våra FIFA-spelare. Vår elitsatsning riktar sig framförallt nationellt där vi tävlar i Allsvenskan som vi vann nu förra året. Men vi tävlar även internationellt där vi försöker slå oss in i Europatoppen. Vi har varit några hyfsade placeringar men vi har inte riktigt nått så vi har vunnit en turnering på internationell nivå än. Men det är nästa steg i satsningen. Typisk träningsdag är väldigt varierad. Under matchdagen till exempel så börjar vi alltid på samma sätt. Då börjar det alltid med en bra och stabil fiberrik frukost så att vi kan hålla igång. Väldigt lång tid för våra turneringar är ju väldigt långa så att det gäller att verkligen hålla igång och få en bra start. Sen brukar det ofta vara ett lättare träningspass så att man kommer igång med både kroppen helt enkelt. Gör du inte dina förberedelser, du sover ordentligt, du går ut och går emellan, får lite träning på morgonen för att optimera hjärnan och se till att få i dig mat, dryck och få blodsockret på en bra nivå så det går inte i längden att prestera. Vi har väl till och med fått med oss vissa andra spelare från andra föreningar som har insett att de måste gå upp en viss tid innan turneringarna. Tidigare var det så att om turneringen började 10 så gick de kanske upp 9:30 medan vi går upp vid 7 efter frukost, tränar på morgonen och sen tar oss för att förbereda oss och det har vi märkt att det har smittat av sig på vissa spelare som har börjat inse att det är en fördel mot de andra i Europa som fortfarande sover. Den fysiska träningen för mig är väldigt viktig. Den är väl så där generellt sett. Jag tror inte så många tänker på det. Men vi i Malmö FF har ju jobbat väldigt hårt med att
vi måste vara väldigt bra med den fysiska delen också. Den hjälper oss att hålla igång längre under långa turneringar. Så med hjälp av det så får vi bättre resultat också. En turnering är uppemot 10 timmar på en dag och det håller på hela helgen oftast. Idag går det inte längre att leva på talang inom e-sport, utan du måste kombinera det med bra förberedelser. Och har du bra förberedelser så orkar du långa turneringsdagar, och då är det större chans att du kan kombinera det med din träning, och då blir det bättre resultat i slutändan. Ja, men problemet med just e-sport när det gäller det hälsosamma beteendet är ju att det är mycket fast i det gamla. Att då spelar man oftast med både koffein och socker i kroppen och använder liksom en dålig kost. Inte varierad kost alls, utan satt helt stilla sittande i flera timmar i sträck. Och det är klart att då blev det inga resultat, utan nu försöker vi ändra den formen av e-sport. Vi socker undviker vi helt och hållet, och sen är det fokus på att äta och få i sig energi under dagen och se till att man håller intaget intakt under hela dagen så det inte går för långt mellan varje måltid. Ja, blodsockernivån tycker jag är väldigt viktig. Det känns som att när jag väl är väldigt låg och vi har testat vårt blodsocker så ser vi också att vi har ett väldigt lågt värde när vi känner oss trötta och slitna. När jag tar en gurkaglass i samband med lunchen eller middagen så känner jag verkligen att blodsockernivån den balanseras upp. Jag känner att jag orkar längre, orkar koncentrera mig längre och min mentala förmåga blir väldigt stark. Känslan från spelarna är att det har hjälpt till att bibehålla fokus under en längre period.